När Hemmesdynge kyrka, som är från 1100-talet, byggdes till under mitten av 1800-talet bevarade man vissa murdelar från den ursprungliga medeltida kyrkan. Bland annat är portalerna på långskeppets norra och södra sidor troligen det ursprungliga. Även korets båda valv är från 1100-talet. På 1400-talet slogs ytterligare två, något bredare valv över långskeppet och vid 1800-talets mitt tillkom ett tredje valv samt tornet. När kyrkan byggdes till då vid mitten av 1800-talet togs mycket av det gamla bort. Efter långa och svåra diskussioner i sockenstämman byttes alla gamla fönster mot nya större och när man putsade om kyrkan försvann samtidigt de medeltida valvmålningarna. Man hade även tänkt förändra det gamla koret, men detta räddades tack vare arkitekten Carl Georg Brunius som upplyste sockenstämman om att koret var en märkvärdighet. Att kyrkan byggdes om och till berodde på att befolkningsmängden ökade på Söderslätt. Kyrkans nuvarande altartavla som kom på plats till julen 1862 utför utförd av målaren Dalberg i Ystad och föreställer Jesus i Getsemane. Församlingen hade först på prov satt upp en altartavla som man funderade på att köpa från Källstorps kyrka. När Dalberg presenterade fyra förslag på motiv valde man istället att ge honom i uppdrag att måla en altartavla till en kostnad av 300 daler silvermynt. Den gamla altartavlan, som bland annat återgav den heliga nattvalens instiftande såldes på auktion sommaren 1853. Under Alta tavlan stod ett citat ur Canticum canticorum, som ordagrant översatt från latinet betyder ”Sångernas sång” eller mer korrekt ”Den vackraste sången”. Det handlar alltså om ett kapitel ur Höga Visan. 1901 fick dekorationsmålare P Cederholm uppdraget att måla kyrkans interiör. Från den gamla kyrkan finns bevarat det svenska kungavapnet från 1698 med Karl XIIs monogram och texten ”Frukten Gud ären Konungen”. I kyrkan som troligen en gång varit helgad åt Jungfru Maria och därför också ibland kallas Sankta Maria kyrka finns en skulptur av just Jungfru Maria. Här finns också en gammal dopfunt från 1100-talet. Predikstolen som är den tredje i ordningen i kyrkan är ritad av arkitekten och hovintendenten Johan Erik Söderlund och har på de fem fälten på korgen kyrkliga motiv målade. Rosor, liljor, sädesax, vindruvor och palmblad. Den första orgeln i den ombyggda kyrkan uppfördes under andra halvan av 1850-talet av orgelbyggare J L. L Larsson i Ystad. Redan efter mindre än 30 år ansågs dock orgeln vara mycket bristfällig. Men det dröjde till 1930 innan kyrkan fick en ny orgel byggd av A. Magnussons orgelfabrik.